Just nu byggs det scener för fullt inför festivalen som börjar på torsdag. Den största scenen under festivalen är denna. 20 gånger 14 meter stor, 12 meter hög och vikten ska vi inte prata om. Den väger kanske 15 ton och sen har vi 25 ton betong till som håller den på plats ifall det skulle börja blåsa. Och stålrören då? Den väger kanske 50 kilo. Den här trosspinnen som jag sitter på. Att bygga en scen tar ungefär 18 timmar för 20 personer. Man börjar tidigt på morgonen och slutar sent på kvällen. Sedan krävs det ytterligare 18 personer till följande dag för att bygga upp ljud och ljus. Ganska tungt jobb och tjejer här är en bristvara. Det är inte så många tjejer som vill vara med och bygga sen. Det är märkligt, men så är det. Vi har några tjejer som är med nu som är byggledare. Men det är väldigt svårt att hitta tjejer som vill vara med och bara bära och slita. Det är ett väldigt tungt jobb. Men helt tomt från driftiga tjejer är inte. Alltså det är bara att sätta ihop bit för bit. Kolla lite på ritningen. Stort lego. Det är kul. Den måste längre dit. Nej, men den ska ju... Om du tar den en halv decimeter ditåt så ligger den i samma linje som den också. Förlåt. Ja, vad sa du? Utan henne på bygget verkar det som att det hade byggts fel. Ja, kanske. Fast det hade de fått se själv. Det hade de ju märkt sen. Får de göra om det?